För jag klarar det inte mer. Jag drar iväg med våra barn typ i några dagar. Jag får se. Jag vet att jag har svårt att prata, men jag fattar, något måste till. Så om vi ses här någon dag, ja då pratar vi, för jo jag vill. Men jag klarar inte det här nå mer. Är du inte här? Ja, vad spelar allt för roll? Du behövs här vid min sida. Du behövs här bredvid mig. Jag vill att du förstår att jag längtar efter dig. På jobbet går snacket en del. Ska berätta om du är här någon gång. Vem ska bestämma? Hon har ett hem. Sätt henne på plats, det är ju fotbollssäsong. Vet du vad jag kommer att svara dem just då? Ska berätta om du är här någon gång. Att jag är stolt över dig. Du är min fru. Vem är smartast av oss två? Det är du. Men jag klarar inte det här nå mer. Är du inte här? Ja, vad spelar allt för roll? Du behövs här vid min sida. Du behövs här bredvid mig. Jag vill att du förstår att jag längtar efter dig. Du skulle ha sett oss hemma här, familjen, jag, barnen, katten. Vi var utan mjölk igår, så frukost blev flingor och vatten. Och jag brände allt, jag ägg, korv och bröd, shway. Och vår tvättmaskin, den är jävligt dum, den lyssnar faktiskt bara på dig. Minns du en rosa blus, present från Sharon, jag, ganska nice. När jag strök den försiktigt, då kom det rök, nu liknar den mest bajs. Jag skrubbar våran toalett, fick bort den fula randen. Jag hittar inte borsten, så jag skrubbade med handen. Men jag klarar inte det här nå mer. Är du inte här? Fuck, vad spelar allt för roll? Du behövs bredvid mig. Jag vill att du förstår att jag längtar efter dig. Ja. Hoppas att det inte blev så sent. Och att det blev en bra debatt. Att du är nöjd med ditt liv. Och en sak till från oss tre. Godnatt. Thank you.